Hej! Lennart Matti här! Jag tänkte bara införa om att Youtube åter har blockerat svensk webbtelevision. Den här gången har de inte raderat programmen på kanalen, men de har blockerat för nya uppladdningar av nya program. Därför så har vårt, mitt och Erik Berglunds program, Erik och Matti, laddats upp på Vimeo så länge. Youtube har blockerat i 14 dagar och det här beror på att under Sweb TV's konferens, helgen 5 6 oktober, så var föreläsning om siffrorna. Hur mycket folk som egentligen kommer hit och hur det ser ut med kriminalitet och annat. Helt offentliga siffror som redovisas. Men det blir ju alltid känsligt för Youtube när sanningen ska upp. Och man har ju några vänsterliberaler naturligtvis som sitter där med sina sina stasifasoner och ska bestraffa. För att agendan är ju att eh, det, det ska vara söndra och härska och man får inte prata sanning. Och yttrandefriheten som är vår grundlagsstadgade rättighet, den ska ju vi inte få leva. Så det här med demokrati är ju inte riktigt demokrati utan det är ju demokratur. Och jag tycker det är skrämmande att framförallt just vänstersidan har spritt sig som en cancer in på alla plattformar där de ska sitta och bestämma vad som är vad. Och jag tycker det bara det är en stor skam på det. Men du som tittar, gör gärna så, hjälps webbtelevision. Ta programmet Erik och Matti som jag länkar här nedanför. Sprid det, dela det, även om det ligger på Vimeo. Och vi håller på att titta på nya lösningar och förhandlingar pågår för att se om vi kan bryta den här blockaden. Men vi behöver ju så säga, kämpa emot. Och vi behöver ju ha en folklig revolt. Så det gör oss och yttrandefriheten en stor tjänst. Om du tar vi med länken och delar den och också sprider att eh, Youtube är ute och blockerar igen och bryter mot våra yttrandefrihet. Då gör du också en stor tjänst i, ja, i frihetskampen, kan vi kalla den för. Det var bara idag. Jag vill informera dig och som sagt var länken till BMI och Erik Matti senaste programmet avsnitt 18 ligger precis nedanför här. Bara klicka och dela gärna. Tack för att du har kikat. Ha en bra dag och en bra helg. Hej!